Gud. Svarar på det också bara. Idiot! Ja, men jag hade micken om jag svarade på innan han sa micken också. Zero reporting in. Svar innan sa idiot. Jag slår idioten han mig. Ja. Käften. Nej, nu ska vi vara snälla. Det såg inte ut som att det fanns något operator mod på graven, Erik. Nej. Det såg inte ut som att man kunde prestigea den heller. Upp till höger, vet du. Ja, jag dog där. Men det rummet är det vi ska ta. Okej. Här har vi rummet. Nej, fan. Så satt som och väntade på mig. Jag tar första dörren. Jag tar den här dörren. Ja, men ni är en jävla förbannade fyrkick! Nej, jag kommer bort! Jävla profit down! Fick jag sånt där, vet du? Du stänger ut och gör sånt. Jag har alltså noll kill, bara som ni undrar. Den här rundan här. Förstör för mig. Nej, det är någonting som har hänt. Det var det bästa det här. Jag har aldrig varit med om det smakade värre. De dör ju. Ja, nu dog han. Deploying razor wire. Tjo, kom igen. Nej, du tack i helvete eller! Nej! Jag håller första dörren. Det är stora porten. Ja. Tänkte det. Ja, då håller jag den lilla. Ja, de kommer in i hörlet nu. Va? Jag tror de kommer in i hörlet nu. Lilla dörren. Nej, är det inte. Nej, stora dörren. Ja. Ja, de kommer genom alla hörl. Mm, den är grym nu. Bara smälta ner dem med såna här små... Nej, det är skit. Nej! Nej, jävlar! Vi hjälper dem till en draw.